Bonde Susanna har fått nog, vädjar efter orden om gravidmagen, kommentera inte kroppen. Susanna Karlsson, även känd som Bonde Susanna, slår nu tillbaka efter kommentarerna om gravidmagen. Det är många där ute som drömmer om den där stora kärleken som slår om kullen totalt. Fjärilar i magen, en trygg hand att hålla hårt i. Men i och med graviditeten väljer nu Susanna även att slå tillbaka mot de kommentarer som människor tar sig frihet att yttra om hennes kropp. Trött på kommentarerna. Kommentera inte kroppen. Punkt. Fick ett otroligt bra DM från en följare vars chef sagt så här till dem. Det finns tre frågor att ställa dig själv innan du frågar, kommenterar eller kritiserar någon. Får du ja på minst två av dessa så kan du överväga att säga det du tänkt. Annars var tyst. 1. Är det sant? 2. Är det snällt? 3. Är det viktigt? Skriver hon på sin Instagram och fortsätter. Den gravida kroppen verkar i vissas ögon vara mer okej att kommentera och skoja om än en inte gravid kropp. Har funderat mycket kring varför det är så. Era egna funderingar kan ni gärna kommenteras under. En teori jag har är att vissa tror att den gravida kvinnan är i ett tillfälligt tillstånd. Att man på något sätt inte anser att magen som växer tillhör hennes vanliga kropp och därför är det okej att kommentera och skämta om något som inte är hennes. Likaså tänker jag om övriga kroppen som kan växa olika på oss som gravida. Vi befinner oss i en kropp som kommer försvinna så fort vi ammar, så den tar ingen skada nu att skojas lite mer. Ska lära våra barn att vara snälla. I samma inlägg lyfter hon hur vi borde prata med barn om vad som är okej och inte att säga om andra människors kroppar. När och hur ska de få lära sig vad som är rätt och fel att kommentera? Samhället och vuxna överlag verkar ju inte vara överens om vad man får säga till folk, så jag tror nog vi föräldrar som vet får ta det ansvaret. Vi ska lära våra barn att vara snälla och inte låta dem råka bli klumpiga med kommentarer bara för att vi ursäktade dem för att vara barn.